Idag tänkte jag prata lite grann om känslor. Känslor från en tjockis. När jag skulle göra lumpen så mönstrade jag först som vanligt. På min tid så kunde man göra lumpen, det kan man inte göra längre eftersom det inte finns. Utan då gör man det här andra som jag glömt bort namnet på nu. I alla fall, men när jag mönstrade till lumpen så, vad heter det, så fick jag massa råd om att hur man skulle slippa lumpen. För lumpen var ju så, ja, alltså det var ju ingenting man ville göra tydligen. Så att jag fick allt ifrån råd att man skulle snurra in sig i mattan hos psykologen och säga att man var en sardin. Till massa andra råd som att göra dåligt på alla prov och se till att, ja, att man får kast helt enkelt. Så att man inte skulle få göra lumpen. Jag var inte så jättesugen på att göra lumpen, men jag kände ändå att när man var där och skulle göra de här testerna så kände jag att, nej, jag ska faktiskt ge en chans. Jag vill se hur stark jag är. Jag vill se hur jag klarar det här liksom. Och det var ju massa örontester och styrkeprover och cykla på cykel och grejer. Så när jag mönstrade så gjorde jag alltså mönstringen helt som man ska. Helt ordentligt helt enkelt för att kolla just hur jag hade det. Och mönstringen var väl, ja, det var ju ganska roligt. Det var ju inget speciellt fel på den. Det var rätt intressant. Ja, någonting som man liksom aldrig har gjort förut. Testa sig själv på sådana grejer där, ja, liksom, ni fattar vad jag menar. Sen tog det väl något år eller någonting, tror jag. Sen fick man ett brev från Försvarsmakten att nu var man inkallad. Nu skulle man göra lumpen. Och jag skulle göra lumpen som, först var det tänkt att jag skulle göra som ambulansförare. Men sen så hade jag inget körkort, så då gjorde de om min tjänst så att jag fick bli vakt istället. Skyddsvakt. Innan man fick uppdraget som skyddsvakt, som jag var tilldelad som sagt, så var man tvungen att göra GSU, grundsoldatutbildningen. Och det fick alla göra innan de vart det som de vart, så att säga. Innan de vart det de var tilldelade. Och det var ju skjuta och springa och jogga och gå och, ja, allt möjligt. Men jag skulle i alla fall göra den i Falun. Så att, och jag bodde i Orsa vid den här tiden. Så jag åkte från Orsa till Falun. Sen första dagen jag kom dit så fick vi gå in i till ett ställe där man skulle få sina kläder. Det var flera killar och man såg att alla var lika nervösa som jag. Jag var sjukt nervös. Alltså jag var så nervös. Det var ju nästan första gången man hade varit hemifrån ordentligt liksom. Och nu skulle man hålla på med det här ett år eller vad det var. Så man var riktigt nervös. Det första vi gör då, det är att vi kommer till ett hus där vi ska hämta ut våra grejer. Då står man på en lång rad och sen så går man förbi folk som bara ger det. En som ger skor, en som ger jacka, en som ger tröja. Och de frågar liksom ingenting, vad har du för storlek eller något sånt. Utan de bara tjup, tjup, tjup gav ut och allting passade. Sen så fick vi gå ut utanför det här huset där vi hade fått grejerna. Och sen fick vi testa alla grejer och sen berättade de lite regler och sådär, hur det skulle gå till och sånt. Sen efter det så fick vi gå upp till vår kasern, som det heter, vårt hus där vi skulle bo, våra rum. Och så fick vi våra rum där. Vi fick ett väldigt litet rum. Vissa fick så här stort rum där det var väldigt många, men vi fick ett ganska litet rum. Så lämnade vi våra grejer där. Och sen så var det dags att gå och käka typ. Så då gick vi till matsalen. Och när vi kom in i matsalen, vi hade ju civila kläder på oss, men alla andra satt i militärkläder då. Och så spelade de på en slinga som gick om och om och om och om igen. Wow, you're in the army. In the army now. Och det var liksom, alltså, man var redan så jäkla nervös för att man skulle på det här. Och sen så spelade de det där om och om igen. Det gjorde den inte mindre nervös. Det roliga med det där var att när man sen hade hållit på ett par månader med grundutbildningen, så kom det ju nya som skulle göra sin grundutbildning. Och då spelades den där låten igen när man satt i matsalen. Och så kom de nya in så, wow, you're in the army. Och man satt ju småflina, för man vet. Man visste, man såg på dem. Rädslan i ögonen liksom, vad är det här för någonting? Och man kände igen sig så himla mycket. Så det var liksom, precis. När vi hade ju massa övningar att vi skulle vara ute i fält och grejer. Alltså ute i skogen och låtsas kriga. Jag tror att när vi skulle ut på vår första fältövning så att säga. Så satte de oss i en lastbil. Körde runt oss, stannade på olika ställen och släppte av oss i grupper. Och så släppte de av oss vid ett ställe. Så sa de, ni ska ta er dit, sa de. Och så pekade de på kartan. Dit ska ni ta er. Och vi bara, ja, ah, visst, inga problem. Men vart är vi någonstans? Drog de iväg. Så de berättade inte var vi var någonstans. Men vi skulle ta oss dit. Vi bara shit. Men vi gick i stort sett vilse alltså. Vi gick runt hela dagen. Gick vi runt. Och vi fattade ingenting vad vi skulle eller någonting. Så vi gick vilse där.
Till sist så tog vi våran telefon. Vi hade ju mobiltelefoner då såklart. Så tog vi våran telefon och ringde tillbaka till regementet. Och så sa vi, du, vi har gått vilse. Vi har ingen aning om var vi är någonstans. De bara, vadå, ska vi skicka ut helikopter eller? Och sen gjorde vi massa övningar och grejer där ute i skogen. Och det bästa var ju väl när vi hade en liten samling där på den där när vi var ute i skogen där, och så hade vi en liten samling, och så sa han, att sa vårt befäl, att ikväll så kommer vi att bli anfallna utav en trupp på bla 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 bla. Så vi ska hålla det här stället, försvara det så att ingen kommer hit. Bla, bla. Då är det en kille som räcker upp en hand där, han bara, kapten. Han bara, ja. Ska vi skjuta på riktigt då, eller ska vi säga pang, pang, pang? Sen var det en annan rolig sak, om vi snackar om vad heter det, citat och grejer. Så skulle han visa hur man skjuter pansarskott. Ni vet, sån här bazooka typ. Fast det är bara ett skott i dem som man kan skjuta. Så vad heter det, så sa han, så drog han det där. Alla var så jättetrötta och liksom, fan. Och vi hade haft det precis efter en dag, vi hade varit ute och gått i flera hundra mil, kändes det som. Och sen så när han sa, skulle berätta vad man skulle säga när man ska skjuta, så ska man säga skott kommer. Då var det en annan kille som räckte upp handen, så sa han, kapten, är du så du säger till din fru när ni har sex? Han var så jävla sur alltså. Han var så jävla sur. Det var en kille som stod ut lite i lumpen, eller ja, det var ju flera som stod ut, men den här killen stod ut väldigt mycket, för att han hade sånt extremt svagt psyke. Han började storgråta i stort sett när vi skulle gå ut och på marsch, alltså ut och gå, för han kunde inte knyta skon ordentligt, så att vi fick hjälpa honom att knyta skon. Och han hade inte, senaste gången vi var ute var några veckor senare, han hade liksom inte gjort rent sina matgrejer heller, så det liksom var ju ruttet och liksom fullt med, alltså han, det var någonting där uppe som inte riktigt stämde. Men sen så var vi klara med den här grundutbildningen och åkte upp till Älvdalen då, där vi skulle vakta det här skjutfältet. Och det var så jäkla soft alltså. Först och främst på veckorna, så, alltså det man gjorde egentligen, det var att hela veckorna så gjorde man i stort sett ingenting, förutom att man stod i en grind och liksom kollade i det på sådana som skulle komma in. Sen hade vi en grind som var på andra sidan det här regementet som vi hade, eller det var ju inte regementet, men själva området som vi bevakade. På andra sidan fanns det också en grind, och där fick man sitta alldeles själv. Där fick man sitta alldeles själv i en hel liten kur och släppte in folk. Norra bommen kallades det för. Det var inte så roligt. Det hade man kanske två timmar per dag eller någonting, som man var tvungen att sitta där uppe. Och sen satt man och kollade på videoskärmar och för att kolla området. Och så hade man sina områdes, man skulle ut och kolla området. Åkte man i bil runt till de olika skyddsobjekten som man skulle kolla. Det var ju lite coolt, för då fick man ju ha sitt vapen med sig, sin AK5. Som man liksom gick så. Sen på fredagar, om de hade någon fest inne på det här området, så vad heter det, kunde det bli så att vi fick skjutsa hem befälen när de hade druckit alkohol. Det var också lite intressant, lite spännande. I alla fall då, sen det bästa nästan med den där tiden, det var att man jobbade en vecka i sträck, så att säga. Man var där uppe en vecka i sträck, och sen fick man ledigt en vecka i sträck. Så var man en vecka i sträck, och så fick man ledigt en vecka i sträck. Och nu kommer vi till rånet, vapenrånet i Älvdalen, som vi var med på, eller var med på ska vi inte säga, men som vi råkade ut för. Och alltså det började helt konstigt. Det började med att Micke... Så här gör du för att nominera Jurgas till årets vlogger på Veckorevyns Blog Awards. Du går in på veckorevyn.se. När du har kommit in dit så scrollar du ner lite grann, så kommer du se en bild som heter Blog Awards. Du scrollar ner förbi alla kategorier som finns. Längst ner så kan du nominera. Jag vill nominera följande bloggare till Blog Awards. Du skriver Jurgas. Adress till bloggen. Du skriver http. Ja, ni kan det där. youtube.com/jurgnet3. Sedan är det dags för en motivering. Här kan du skriva i stort sett vad som helst. Ja, glöm inte att välja kategori också. Årets blogger. Här kan du skriva en motivering till varför du tycker att jag ska vinna Blog Awards. Så
Det är bara att skriva någonting där som får en bra motivering. Man kan säkert vinna någonting också, du misstänker. Ja, sen så skriver du i den här lilla koden som är där nere och se till att du har skillnad på stora och små bokstäver. Sen klickar du på skicka och whips, så är det klart. Tack för att du nominerar mig. Glöm inte att prenumerera för Jurgas. Annars behöver vi inte spela på 90GQ.